Ett bedragarpar har dömts efter att ha blåst över 20 personer på nästan totalt 80 000 kronor på nätet. Den här mannen och kvinnan ska ha lagt ut falska annonser på bland annat mobiltelefoner på sajterna Tradera och Blocket. De drabbade köpte även fina kameror och datorer, men inget av offren de fick dock vad de hade betalat för allting var fejk. De här bluffmakarnas lycka skulle dock inte bli långvariga. I fredags dömdes den här unga mannen och hans före detta flickvän för bland annat bedrägeri och bedrägligt beteende vid Skaraborgs tingsrätt. Både mannen och kvinnan har erkänt och i förhör berättade om att motivet att finansiera sitt gemensamma missbruk av amfetamin.